Godmorgon internet! En sak idag nummer 480, det är den 13 februari 2024. Och idag blir det dels En sak idag vanlig och sen så blir det lite meta, lite housekeeping på slutet. Ehm, saken, ehm, jag tror ni vet vad jag tycker om patent. Ehm, eller rättare sagt, det är inte så att jag tycker illa om idén att vi ska skydda innovationer. Jag älskar uppfinnare. Men patentsystemet är trasigt och alldeles för lätt att missbruka och det driver bland annat de som kallas för patenttroll till sin spets. Ehm, patenttroll är ju de som köper upp gamla patentportföljer med den enda avsikten egentligen att bedriva rättslig process emot eh, de som driver verksamhet där man i den allra längsta förlängningen och, och den allra, så här, det handlar egentligen om att, att missbruka de här ofta ganska gamla patenten. Inte för att man tycker att någon har inkräktat på den här innovationen som man har köpt, utan för att man vill driva rättslig process. Eller rättare sagt, man vill förlikas. För de här rättsliga processerna de är dyra, de är besvärliga, de är distraktioner och det gör att de företag som blir utsatta för ett patenttroll ganska ofta väljer att förlika istället. Man köper sig ur problemet fast att man hatar hela, hela idén in i grunden med patenttroll. Det finns en, många exempel på hur företag tar strid mot det här men det senaste och klokaste nu det är Cloudflare som vid ett antal tillfällen faktiskt har tagit till ett lite ovanligt grepp när de har blivit utsatta för patenttroll. De har nämligen gått ut med en, en tävling istället, en prissumma och en tävling, där den som kan komma upp med det som då kallas för prior art, eller andra sätt att bemöta de här kraven från patenttrollen, de får pengarna istället för att patenttrollen får dem. Eh, ni kommer få lite som ni kan googla på här sen men det är alltså Cloudflare, det här företag som hela internet egentligen rullar på, som driver det här på ett fantastiskt sätt och har haft framgång vid åtminstone eh, två olika tillfällen mot två olika patenttroll. Varav det första caset som jag tror är hela vägen tillbaka till 2017 anses vara det som tippade över och gjorde att just det patenttrollföretaget gick i konkurs. Yay! Go cloudflare, go crowdsourcing, gå det här med att, att liksom använda styrkan i de många användarna där ute med lite patos och så här till att liksom klämma åt det som är dumt och dåligt och fel. Jag tycker det är härligt. Um, så det var det, och det ska ni googla på själv och fundera på. Så, Ja. Lite housekeeping och lite meta då. Först och främst när jag pratade om det här med ChatGPT till alla eller AI till alla från internetkonferensen AI Nationens intresse så borde jag ha kräddat Mattias Sundin för det var han som lyfte det här, den här idén och det var han som hade tagit upp det i, i AI-kommissionen och sådär. Och Mattias Sundin ska ni ha koll på, det är han som är den arge optimisten. Han driver Warp Institute och Warp News och han gör ett fantastiskt arbete. Så kolla in honom. Eh, nu är vi 14 avsnitt in på den här nya säsongen då av En sak idag. Eh, lite retrospektivt så här bara. Eh, I fredags så kom det inget avsnitt, i måndags kom det sent. Det har inte att göra med att jag är lat eller att det inte finns spännande saker att prata om utan det har bara att göra med mitt kognitiva utrymme. Jag har ju ett jobb också, eller jag har många jobb egentligen. Och ibland tar de så pass mycket energi och så pass mycket tankekraft så att Även om jag är uppe klockan halv fem på morgonen så behöver jag lägga den tiden på någonting annat än att, att prata med er. Och jag är jätteledsen för det. Jag ska försöka se till att jag har lite sådana här bottled episodes, alltså att jag har lite grejer sparats med mer evergreen som jag kan stoppa in när det där händer. Men annars får ni bara leva med den, helt enkelt. Vi gör ju det här tillsammans, eller hur? Jag vill också prata om att jag har lite grann på Facebook. Jag började posta på min egna profil och sen så kom jag på, men vänta här nu, jag har ju en, en i sida och så börjar jag posta där istället. Och sen igår så postade jag på min egen profil. Och jag tror jag kommer att stanna där. Jag funderar på att lägga ner ensakidag-sidan. Kom gärna med input på det va, men jag funderar på att lägga ner den, arkivera resultatet och köra på min egen profil istället. För att varför ska jag hålla på? Um... Sista saken då. Pols och Questions and Answers funkar ganska dåligt på Spotify. Jag tror det är mitt eget fel eftersom jag parallellpostar. Men om ni vill att jag ska fortsätta behålla den funktionen när ni lyssnar på podden på Spotify så får ni höra av er tillbaka till mig. Annars så slutar jag använda den för det händer väldigt lite där. Även om jag väldigt mycket uppskattar när det händer så är det lite lite. Så ses vi i alla andra kanaler istället. Det här var en sak idag nummer 480 och vi ses imorgon. That's a promise.